Hans Eskilsson på väg ifrån en märklig match på Jämtkraft Arena. Vad säger du? 2-1 till Östersund mot Hammarby. Ja, glad för Östersunds skull, ledsen för Hammarbys skull. Det var en match som jag helst vill att båda ska gå härifrån med 3 poäng. Men det går ju inte i fotboll. Så att det är lite tudelad känsla. Mm. Vad säger du om matchen? Bra match? Ja, det tycker jag ändå. Första halvlek var relativt chansfattig. Men nej, det var mycket dramatik i den här matchen. Så att, det var skoj att se. Även om jag, ja, som sagt, känns lite jobbigt med Hammarby hjärtat. Känns ju lite jobbigt. Men jag unnar ju också Östersund framgång. Så att, ja, jag vet inte vad jag ska säga om det där. Vad har du för roll i Hammarby? Jag är styrelsen i föreningsstyrelsen och... Egentligen är det ungdomsfotbollen och akademin som jag är huvudämnet inom fotbollen. Du har ju tränat Östersunds FK också och faktiskt spelat i den här tröjan också. Inte så länge, men ändå. Nej, jag är obesegrad. Skellefteå borta. Vi vann med 1-0, så att, det får man leva på. Men det är något bättre lag nu än när du tränade laget? Ja, visst är det så. Visst är det så. Men när man ändå tänker efter andra året som jag gjorde, tror jag Östersund tog rekord i poäng. Och då var det ju bara killar nästan från länet och vi var nästan så här nära att gå upp i Superettan. Så att ja, med att bara ha killar från stan och vara så nära Superettan, så tycker jag ändå att de gjorde det ruskigt bra. Mm. Hur tycker du det här laget har gjort ifrån sig och så här långt i Allsvenskan? Ja, fantastiskt. Det är hela resan. Det är ett otroligt bra lag. Och jag sa det att det är inte många lag som åker upp till Östersund nu och kanske har stora förhoppningar på att ta poäng. Det känns väl kanske som, ihop med Malmö, kanske som årets svåraste bortamatch. Och det är något man har förtjänat genom att spela på det här sättet och visat kvalitet. Så att, nej, det är imponerande det de har gjort i ÖFK. Man brukar ju säga att mål i slutsekunderna, det brukar jämna ut sig. Det håller på att kanske göra det för Östersund och de släpper in i 94 senast mot Elfsborg. Och nu gör man i 94 med en man mindre. Ja, jag vet inte det om det jämnar ut sig. Jag tror att det var något sådant här snack som man säger i tröstens bedrövelse. Ungefär som man gifte sig, så är det regn så säger de att det blir ett lyckligt äktenskap. Men det säger alla vill ha solen då. Men... jag vet inte, men rent mentalt måste det ändå vara skönt för grabbarna efter 4 tappade poäng så här slut och känna att man får en sån här, ja, inte slumpmässigt, men gör man mål när det är bara sekunder kvar, så känns det ju att det är på pluskontot. Så att det är skönt för Östersund, det måste jag nog tro. Avslutningsvis då, vad ska fansen hoppas på där i november när vi ska titta på den här tabellen efter 30 omgångar? Ja, det är svårt att säga också, för att nu sommarfönstret betyder ju så oerhört mycket. Det kan vara helt nya lag så här, men som det känns nu i Allsvenskan så är det ju att alla matcher är ju relativt jämna. Det finns inget så här, tror jag, något lag som känner sig chanslös i någon match. Och även om Malmö, många tycker att de är lite bättre, så är inte de heller oslagbara på något sätt. Det är inget lag som är så där riktigt överlägt. Så får man det här lilla flytet av att det börjar självförtroendet växer, man börjar plocka poäng, då kan man egentligen gå, ja, väldigt, ja, ska inte kanske snacka om guld, men det är inte helt omöjligt. Samtidigt så får man missflytet, så kan det bli också åt andra hållet. Det gäller nog rätt många lag i serien. Och ska de ju spela i Europa också? Ja, det blir ju också en ny erfarenhet och det kanske sliter mer på materialet, men man har ändå, tycker jag, kanske en trupp där man har 16-17 gubbar som verkar inte spela så stor roll vilka man spelar med, så att de har en imponerande bredd också. Mm. Lycka till med Hammarby framöver och så får du hålla en liten tumme för Östersund också. Ja, jag håller dubbla tummar för båda lagen.